damerna. Och det är alltså, vad sa du Fredrik, 2,8 va? 2,8 kilometer, ja. Och då ska man ju komma ihåg att det har varit rejält tuff stigning i början. Så att kilometertidsmässigt så är det tuffa kilometrar här. Sedan start. Jag hoppas verkligen att vi får tillbaka våran bild där uppifrån. Vi hade ju så fint där. Borde de ju ha varit där om det stämde att vi tog löparna på väg in mot kommunen. Jag håller med dig. Så lång tid tar det inte därifrån. Så att vi har nog problem med grafiken också just för tillfället. Men det borde ligga i datorn, men det är ingenting där heller. Nej, de har nog tappat den helt och hållet. Alltså hela den radkontrollen. De jobbar på det, ska ni veta. För att få upp den där kontrollen naturligtvis. Den så intressanta hade det varit naturligtvis. Ja, här kommer nu faktiskt. Nu. Men vi får se om det där stämmer. Jag är lite tveksam. Det har varit lag före där kan jag säga. Absolut. I och med att det var 21 minuter så att den där stämde inte. De hade varit där säkert, de där lagen. Men det var inte täten. För att de var ett par minuter före de där lagen. Helt säkert. Och här kan vi se då att Alfta Ösa var där på 21,5 minut. Och då är de ju åtminstone en och en halv minut bakom täten skulle jag vilja säga. Ja, vi får se när vi får tillbaka alla tiderna från den där första passeringen alltså. Och det är ju så att här på den första sträckan så har vi också Daniel och Frida ute efter 3,8. Alltså en kilometer efter den här passeringen. Det är bara att hålla tummarna för att vi ska få bild och ljud där utifrån Daniel och Frida om en stund. Ja, kontroll 67, Frida efter 3,8 kilometer och det är lite struligt här bak. Vi vet inte vad som händer så det blir extra intressant för oss här. Ja, det ska bli jättekul att se när de kommer här över skogskanten så vi ser vad som är först. Ja, kan man bekräfta det? Jag hörde lite Lövegren, du pratade lite om att det här våta från igår, det är ju som bortblåst. För här ska jag säga att en tändsticka i gräset här så då bränner vi upp Timelområdet. Det frasar verkligen när vår kameraman knallar bak här. En liten punkthöjd. Väldigt bra sikt här va? Ja, jättefint här inne i skogen. Vi ligger i en liten sluttning här och väntar på löparna nu. Myser kan vi säga. Ja. Ja, det är bra. Det är varmt. Jätteskönt. Skönt att klä av sig. Ja. Kanske inte helt, men i alla fall till tröjan i alla fall. Ja. Jag har ju haft en liten skogspromenad här på vägen upp också, så det var jättefint. Ja. Den stigningen vi kommer ta några gånger under det här dygnet. Det har ju varit några luriga kontroller innan här, men just denna kontrollen kanske inte är den svåraste. Nej, i och med att det är rätt så god sikt här så kommer de nog ganska snällt ner för kullen här. Så jag tror att de kommer se framförallt en liten sten på andra sidan här som de tar sikte på så får de den här. Men innan var det som sagt några små luriga, ja. Har du kört första sträckan själv? Nej. Aldrig? Nej. Eller jag alltså själv. Jag menar, jag har inte sprungit inte den här. Inte nu, nej, men nej, annars jag, alltså. Jag har sprungit den ganska många gånger faktiskt. Och det är spännande. Taktik då? Ja, det går fort. Mm. Det gör det nu, ju. Nu är de på gång, jag tror. Vi börjar låta lite. Vi smyger upp. Och nu kommer första. Ja visst, det är ju... Är det Kristiansand? Det är ju... Ja visst, det är ju...
42, det är ju Marianne, va? Christian Sand stämplar där. Klockan är igång. Marianne Andersson för Christian Sand. Ja. Ja, fokuserar som vanligt. Pinnar på med sina små ben här. Jävlar är på gång, ja. Nu kommer mer fler bakom också. Härligt. 15 sekunder har gått. Ja, det drar ut på det. Jävlar skickar in där. Att det är så utdraget på den första sträckan. Men man känner att de har fått bita i benen. Det är ju inte tokfart. Det är Pajma Rasti som kom här, ja. Som är 28-29 sekunder efter det. Tre lag. Men varken Järla eller Pajma Rasti har faktiskt ryggen riktigt upp här på Marianne. Nej, där, nu kommer det fler där. Fler på ingång. De är lite försiktiga. Klockan rullar mot 50 sekunder. Va? Ja, det är ganska tydlig sten precis innan vår punkt här, så glider de mot varsitt håll där. Roblin från vänster, det är Tyrving som kommer. Nej, det var Lillomarka och så hade vi Snor där. Ja. Precis på minuten stämplar de och så tamper den med röda rosetten i håret där. Det var klatschigt faktiskt. Ja. De väljer lite längre höger där. Ja. Kolla på min fuskkarta lite. Det är helt okej faktiskt att dra lite höger. Få lite mer stig i början kommer här kanske. Kommer det låter som ganska många här? 1.20 har det gått när Bäckelaget och Snolag stämplar in. Såg inte om det var första eller andra laget här. Nej, såg inte numret. Ja, nu kommer de med en stigström. Så Anna Morsella då. Och Thun 1.30 efter ihop med Hallen. Ja. Kommer IFKs Isia Bassett. Och Tisaren också. Jajamän, HP. Känns ju de flesta stora lagen med. Kove. Gmoko har passerat också. 1.46 efter. Moa Enmark och veteranen där, ja. Hon var faktiskt piggast hit. Grilla Svärd, kolla. Hon är på hugget. Ja. Hon ska om. Tamper den till röd rosett. Fyr inte. Här kommer den på ett långt led nu. Jajamän. Och Ridjan har vi där. En till en där i Klingeberg, ja. En till en är vi. Rent BK. Tullning är med. Det har gått 2:10 nu sen Marianne Andersson för Christian Sandra här. Det kom igen där en till. Nu håller de ju helt. Nu ligger de i rygg på. Det är faktiskt så att det är rakt efter den här sträckan, så det känns ju som, ja, känns som det andra gänget gick ut mer rätt än vad Marianne gjorde kanske. Ja, alla drar här nu, men ja. Det kan ju i och vara också att alla följer rygg på varandra. Och Rinto är med. Lite hemmaträng. Det är ju bortanför Göteborg Bollerby där. Hallen igen. Till. Vi har gått 2:40 nu då. SK Pojan TT stämplar in. Mycket lärare än Veikot. Många lag som kommer här nu på löpande band. Hamar O-klubb. GMOK igen här. Kyckligt. Och så har vi kommer ju Kiff här också. Alexandra Veira stämplar in. Då har det gått 2:54 då. Nyförvärv i år där. Och så vidare. Tranar är det där, va? Ja. Stämmer. Alltså kallar man Rasti. Var det första lag? Åmåls OK, ja. Alfta Ösa kom där också. Var det Alfta Ösa första lag? Jag vet inte. Jag såg inte numret. Nej, jag missade förut. Nej, det är stenkoll in på den här. Så här kommer det många. Göteborgs lag in här och igen. Här kommer Sävedalen också. Ja. Falköping. Ronneby in. Var väl en Nero där, va? Oj. Oh, Stina Johansson kan ha varit det. Jävlar, ja. Uddevalla. Precis. Parma. Nej, de ser det nu. De ser slitna ut här. Ja, det är kul att se Gunilla Svärd. Ja, hon var kärran, riktigt pigg. Hon pressar ju på där. 3:40 har det gått nu. När vi har Helen som stämplar där. Ja, nu är det mycket andra och kanske tredje lag som kommer här. Ja. Ravinen tror jag inte har sett innan. Nej. Raja med ryckmen har vi här. Och vi börjar ju ticka upp mot 4 minuter. Nu är det ju bara ett helt långt led här då. Som jobbar sig in. De är slitna. De är lera i anstet. Och de flåsar ordentligt här. Trots att det går ut för här. Ja. Men nu ser jag Hanna Palm kommer in här också. Från IKHP. En veteran här. Och IFK här igen. Och så Hellqvist på IFK och Rian igen. Hanna Palm är också i Gunilla Svärd. Veteranklassen. Ravinen med Arneland. Ja, det är ganska stort åldersspann mellan de yngsta tjejerna här. Ja. Från 67an här så säger vi tack och hej efter 4:35 då, efter ledande Christian Sand. Ja, tack så mycket Daniel och Frida. Här kikar vi då på
den där punkthöjden där Daniel och Frida sitter och har suttit. Och den här långsträckan de pratar om. Och här Fredrik. Vi såg Marianne Andersen där inklippt också med en löpande kamera. Mm. Jag tror att Marianne trivs väldigt bra i den här terrängen. Absolut, absolut. Vi har ingen GPS på Marianne ska vi säga. Nej, det har vi inte. Och egentligen inte så stora vägval skillnader egentligen på den här, utan här gäller det att hitta de bästa stråken. Det är ganska mycket rakt på, men det gäller ju att undvika myrarna och hitta där det är fast underlag hela vägen. Och sen så är det väl lite grann här på slutet hur man ska ta det hela med den här stora myren och ravinen och sen höjden, så att man spar så mycket höjd som möjligt. Och vi kunde ju se där att både Alfta och Nydalen var 3:10 och 3:14 efter. Mm. Noterade också ravinen 3:53 efter, Pan var 4:09 efter, Torunsonis där 4:24 efter. Några lag till att notera det där bara utav de lite större klubbarna liksom. Här följer vi nu Marianne Andersen, den rutinerade löpare. Var ju med faktiskt och vann för Nydalen faktiskt 2006 i Kottebo. Ja, just det. Verkar fortfarande vara själv. Och sagt vad, det här känns lite norskt också, eller hur? Ja, ja absolut. Visst är det en norsk typ av terräng, tycker jag. Domnar, ska jag säga också, lite mer än 5 minuter efter vid den där passeringen bort hos Daniel och Frida. Men där saknar man ju två starka, Dana Brodskova och Lena Eliasson. Bägge är gravida och springer inte för Domnarvets första lag i år. Så det är klart att det är ett avbräck för Domnarvet. Ska de inte kunna vara med och fighta som någon riktig toppplacering i år? Nej, det laget har man inte i år. Så får vi se om de är tillbaka till nästa år. Men här är ju känslan att Marianne Andersen, hon kommer att hålla hela vägen hem här och ha en ganska klar ledning till växling. Absolut, här kommer klungan efter med Emma, va? Med Jäla, ja. Och Paimi och Rasti var med där också. Så att, det känns som att hon drygar ut, Marianne. Ja, det är absolut känslan. Jag menar, det var bara 22 sekunder vid kontrollen innan. Och här måste det vara minst det dubbla. Tillbaka till Grevetsen till 8:e kontrollen där alltså Marianne Andersen redan har varit. Vi vet inte hur långt före hon är. Men sen ser vi då där bakom i Jäla är också Paimi och Rasti med. Sen har Group GMOK och sen är till vänster där vilka lag som finns med i den där gruppen då tillsammans med Moa Enmark som springer första sträckan för Göteborg Majorna. Så Linné-gruppen, Pan-Århus-gruppen och sen är Parma en liten bit ner, Linköping och sen ser ni Domnarvet då en bit ner där. Elin Dahlin för första sträckan för Domnarvet. Ja, har inte vållat löparna större problem den här sträckan. I och med att de har den stora sankmarken också, höjden precis innan. Alltså, nej, absolut. Det här gäller det bara att hitta de bästa stråken. Och man tappar inte mycket tid alls, men man kan tappa 10 sekunder här, 10 sekunder där. Och det är klart att här så är fortfarande på första sträckan så har man ryggar att springa ikapp på. Men jag tror på andra så kommer vi se att det blir betydligt glesare. Och då kan de här 10-15 sekunderna vara värdefull tid som gör att man helt plötsligt tappar en rygg. Marianne Andersen var förresten 30 sekunder före tidskämmat borta hos Daniel och Frida. Det innebär att vi ska ha en växling här om cirka 4,5 minut. Cirka 4,5 minut fram till en växling för täten här på den första sträckan alltså av Damkaven klockan 13:54. 13:53, 13:54 någonstans. Och här ser vi löparkameran igen då. Så det är Elna Forsberg på väg ner för hoppet strax bakom Moa Enmark. Här kommer Mora. Flera lag på väg ner här till den där 8:e kontrollen i såg då. Slutet av den här långsträckan vi har visat precis. Orion var det där också. Tullinge, Paimo Rast är ytterligare ett lag där. MTNU, ett av deras lag också på väg ner mot den 8:e kontrollen. Här kommer OK Kåre. Intressanta Kåre, ska vi säga. Deras första lag var det där. Tampere Pyret. Här kommer Rens BK. Aj då, det där ser inte bra ut för Kåre. Ja, hon kommer nog väg där då. Jenny Eriksson var det väl, va?
första där för OKKRs första lag. Vilma från Kulskogarna springer andra laget där, duktiga junioren. Här sitter den här lilla fina sänkan. Och så ut då i den här mossen. Men det var som Daniel och Frida var inne på, det knastrar nu i gräset liksom. Det är lite så, alltså uppe på så har ju liksom det runnit undan, sjunkit undan. Det är ju nere i dalgångarna som vattnet samlar sig. Och det är där det blir så oerhört blött. Alexandra Vejedal där för KIF, OK Tranan. Alfta Östa sover där och här är GMOKs andra lag. Så Ponorhus kommer här. Som alltså vann i fjol. Det är alltså bara två löpare kvar från segerlaget i fjol, Josefin Lind och Maja Alm. Kommer ett jävla samla. Kalmar Rasti var det där också. Så var det väl Falköping tror jag. Och Lidingö och andra lagarna med Matlena Boström. Här kommer flera nu rasa ner för kanten. Här kommer Snättringa också. Man kan ju se att det är många, många bra löpare som har halkat en bit efter. Så att det finns utmaningar där ute, det är helt klart. Carina Svensson där, Bredaryd var väl? Nej, hon är på veteran-VM. Tog guld här i natt, tror jag. Ja, ah. Sådär ja. Här tittar vi på ett misstag från Paimo Rasti här på den första sträckan och deras första lag, alltså lag nummer 521. Och det här är också ett tydligt misstag. Går över den stora sankmarken och hittar en grupp där, men där rann det iväg lite tid för Paimo Rasti som alltså var med Emma Klingenberg då ju, som vi minns. Men det där var tidigare. Här nu har vi Marianne Andersen och Christian Sands OK på väg mot ledning alltså på den första sträckan. Och som sagt var, det har varit riktigt norskt där ute och Marianne Andersen har satt upp högsta fart och har ju en enorm kapacitet och är ju också rikligt behängd när det handlar om medaljer. Har ju ett antal VM-silver. Och Marianne Andersen alltså på väg in till växling då för Christian Sands OK. Och som sagt var 13.54 hade vi räknat. Klockan är 13.52.45 nu. Hon springer nästan en minut snabbare än vad Barling har tänkt sig. Det har gått undan. Ja, det har gått riktigt, riktigt fort. Ja, härligt att se Marianne. Välkommen till växlingen som första löpare alltså. När Christian Sand från norska Sörlandet på väg in i täten alltså här av 10 mila. Och damkamen då 2017 för Marianne i solskenet nu. Nu är det behagligt, verkligen. Härligt att se. Ja, det är jättefint Marianne. En fin, fin sträcka här för Marianne Andersen alltså. Och första laget in till växling. Och då ska vi se hur stor luckan är här för Marianne Andersen och Christian Sandhoko. Nu applåderar de och här kommer, ja de är inte så långt borta då. Emma Klingenberg har avslutat väldigt starkt. De har plockat in på Marianne här, ja. Definitivt. Jajamän. Riktigt bra Emma. Järla får en flygande start här verkligen. Järla orientering. Och då är man 26 sekunder efter. 26 sekunder efter alltså är Järla. När man stämplar in där som andra lag till växling. Och Christian Sand ger sig ut på den andra sträckan. Och Järla alltså 26 sekunder bakom. Där Emma skickar ut Signe Klinting. Ja just det, de kör dubbel dansk där. Så här sticker Signe Klinting ut på den andra sträckan. Dansk landslagslöpare. Och för Christian Sand gick Ida Aurebäck ut. Mm. Här då, Tampere Pyrynte på väg ner. Då är det tredje lag, sen är Lillomarka fyra. Och sen är det Paimio Rasti då, vi såg i misstaget där. Sen är det också Halden. Och sen är det Fossum. Och så Ishi Abbasé för IFK Göteborg som får en smakstart här. En jättefin sträcka av fransyskan för IFK Göteborg. Och här kommer Bäckelaget. Ett lag har inte sett så mycket av här. Det är teasaren på den första sträckan. Nej. Ja, men de har legat med där i klungan. Ja. De kommer i nästa klunga. Ja. Ska de vara. Ja. Men här är placeringarna tre och uppåt då. Ni ser klockan. Har rullat över en och en halv minut efter Marianne Andersen. För Christian Sand som var först in och IFK Göteborg och Bäckelaget av de två sista lagen i den här gruppen på väg in till växling. Kommer bli upp mot två minuter efter täten här för de här lagen. Ja, Tamperen Pyrynte då inne som trea. 14 i fjol. Ja, det blir drygt två minuter efter.
sätter ner pinnen där då. Tamper Impurinten som trea. Då är man 2-0-4 efter. Och sen kommer den här gruppen med Fossum, Halden, Lillomarka, Paimio och Rasti. De är 2-10 efter. Och så Ishia Bazé för IFK Göteborg in som fin åtta. 2-15 efter Kristiansand. Och så Bäckelaget då. 9 lag har vi inom 2 minuter och 21 sekunder. Och här kommer nu det större gänget. Och här är många på väg in som ni ser. Anna Morsell ger Stora Tuna bra start. Och Gunilla Svärd är med i den här gruppen också för sitt IF Tor. Här kommer Södertäljes första lag. Och här kommer också Göteborg Majorna. Och Tisaren. Och Tisaren också, precis. Men Göteborg Majorna, Moa Enmark och även Ella Forsberg för IKHP. Bra starter här. Här kommer Rens BK också. Ni såg också Linné på väg in där i slutet av den här andra klungan. Som är ganska utspridd i och för sig. Han går nästan 3 minuter då när MTN nu stämplar in 2.53 efter KV, 2.54 efter andra laget på Paimio Rasti, 2.59, IFK Mora 3.03, Stora Tuna 3.04. Tillsammans där med Hemmin innan Sonestajet, IFK Lidingö, IF Tor, Tullinge, Orinto, Tyrving, MTN nu i lag 2, GMOK 3.12 efter, 3.12 efter är GMOK, Tisaren och Södertäljen är kvar 3.13 efter. Och Södertälje i lag 2, 3.15 efter, precis före HP där. MS Parma, Rens BK, nu kommer flera. Nu rullar det på här och där stämplar också Linné in då på den första veckan som 32a. 3.36 efter, precis före Sundbybergs IK. 33 lag inne, 34 där med KV, 3.43 efter Marianne Andersen ifrån Kristiansand OK. Först in på den första sträckan och Marianne, hur har du haft det? Jag har tungt, men jag har haft det göj. Jag har gått rent hela vägen, så det var ett väldigt bra löp. Kände du lite som att du var i Norge? Det känns lite norskt över det här, tycker jag, när man ser bilden utifrån skogen. Ja, det var absolut inte ukänt sånt sett. Så, alltså lite sån gräs som ligger nere på myren och sånt är ju akkurat sånt som myren är hemma i Kristiansand för ögonblicket. Så det var absolut ingen ulempa att komma från Norge i år. Vad skedde när du blev ensam, Marianne? Vad gjorde du eller vad hände? Jag startade ganska långt bak, så jag fick kika på första sträcket upp backen så att det var ett relativt enkelt långsträck och brukte väl egentligen resten eller då lite tid på att löpa mig uppover i fältet, så fick jag egentligen överraskande raskt känning med det antog kvarteten och så slår vi upp mot lite samman någon andra som jag antog skulle till min gaffling en stund, men så drog dem längre till vänster och så följde jag egentligen bara min egen plan och så blev jag alene och då var det egentligen bara att fortsätta följa planen. Ja, det är bra, Marianne. Vad har ni pratat om i Kristiansand? Vad har ni för målsättning i de kaven här 10 milar 2017? Målsättningen är att alla ska komma sig grejt igenom och att en god upplevelse i skaven. Jag berättade lite grann när du var ute och sprang, Marianne. Du har ju fina minnen från 10 mila. Ja, det börjar bli en stund sedan vi vann med Nydalen, men det var ju absolut ett gott minne. Ja, tänk du, det är ju 13 år sedan tiden går. Ja. Så är det. Bra, Marianne. Jättefint löp, hör du. Tusen tack. Ja, Marianne Andersen alltså först in på den första sträckan för sitt Kristiansand OK. Ni ser lagen rullar in här. Nu uppe i snart 70 lag och snart 6 minuter sedan täten stämplar in här i form av Kristiansands OK och Marianne Andersen. Och här kommer Elin Dahlin för Domnarvet då. Och så kommer Ravinen också strax tillbaka. Ravinen som ju har Helena Jansson på den sista sträckan. Domnarvet tar vi in där då som 74, 6.05 efter. Och precis där bakom Ravinen då som 75, 6.10 efter täten. Noterbart är ju att Alfta Ösa fortsatt att tappa det och är då 4.21 efter nu vid första växeln. Och där stack ju nu Josefin Heika, tidigare Engström, ut på andra sträckan då för Alfta Ösa. Absolut. Och ett sånt där jaktläge. Ja visst. Och jag menar, 4.21 efter det är ju absolut ingen större fara på taket, utan man har ganska många kilometer på sig och ta ikapp det här. Och det största misstaget Josefin kan göra nu det är att försöka ta in dem där redan till första radiokontrollen. Absolut. 39 minuter var det sagt. 38.15 på Marianne.
Ja, slipat väldigt, väldigt bra. Och som Daniel och Frida rapporterade från skogen, alltså uppe på är det väldigt hårt fortfarande. Det har klarat regnet väldigt bra, men nere i myrarna är det väldigt, väldigt tungt. Så att det kommer bli ännu viktigare att göra de här mikrovägvalen rätt, så att man inte går ner i mossarna och tappar tid och tappar kraft och energi. Så att det gäller att man är med och gör rätt beslut hela tiden. Hellas inne där, precis bland de 100. Anna Dvorianska, den duktiga ryskan där. Hellas som ju vann för 10 år sedan, 2007, i Strängnäs när Tatjana Ryabkina avgjorde på ett lysande sätt verkligen, orienteringsmässigt. Det var så snyggt. Ja, men sånt älskar jag att se. Ja, visst. Det var ju verkligen så att hon orienterade ifrån exakt. De andra. Ja. Det var så snyggt gjort. Ja, visst. Stenkoll på sitt, inte springa på ryggar utan bara läsa kartan och ta kontrollen och sen så går hon förbi. Ja, det är bara att lyfta på hatten för sånt. Alltså. Ja, det var så snyggt gjort. Mm. Och det var ju Strängnäs då när Halden också hade en uppvisning på herrsidan förresten. När Tore Sandvik avgjorde. Det var 10 år sedan det, 2007 i Strängnäs. Jag säger det än en gång. Tänk på tiden går. Här kikar vi då på resultaten från den första sträckan av de kommer. Titta på himlen! Oj, den är blå. Ja. Den är blå. Här har ni 10 bästa. Kristiansand alltså i ledningen 26 sekunder före Järla. Tampereen Pyrinte, Lotta Karola där på första. 3:2:04 efter. Ni ser att det är ett stort hopp där mellan Emma Klingeberg Järla ner till gruppen bakom. Fossum var inne som 4 med en duktiga Victoria Hästa Björnstad på första där. Halden 5, Lillomarka 6, Paimion Rasti 7, IFK Göteborg fina 8 där alltså. Isia Bazé, fransyskan, inne som 8. Här är fortsättningen då, placeringarna 11 till 20. Stora Tuna, intressanta där, Anna Morsell. Hon är verkligen att lita på de här sammanhangen. Ja, verkligen. Det finns mängder av rutiner, precis som i Marianne där. Och man kan ju se flera rutinerade löpare som har varit ute och sprungit den här första sträckan och gjort det bra. Absolut. Tisaren en bra start. Södertälje Nykvarn också med där i den där gruppen. Lite drygt 3 minuter efter täten. På det här hittar vi då Alfta Ösa OK, Irina Nyberg där inne som 36a, 4:21 efter. Och där också Kåre där nere, Jenny Eriksson som ramlar där innan 8 som vi såg utifrån skogen. 4:34 efter kom Jenny in då för sitt Kåre. Pojantetti, Heine Wendman där, intressant också med finska laget från Uleåborg, 41a, 4:36 efter. Det var samma sak förra året, att de fick en dålig start på första sträckan och sen aldrig riktigt var med i matchen. Och ni såg också Pan Århus där, knappt 5 minuter efter på en 48:e plats, inte växling, var Pan Århus de regerande mästarna där. Och här hittar vi Lidingens andra lag då, som var bästa andra lag i fjol, Matlena Boström, inne då 58. Så har vi Stora Tunas andra lag. Astrid som vi får följa lite sen. Igen. Ja, just det. Astrid Öjris Lind där. Springer. Än så länge finns det ryggar. Ja, definitivt. Domnarvet, 75a, precis före ravinen där. 6 minuter, lite drygt efter täten för de två lagen. Det blir spännande att se vad som händer här med Alfta Ösa och 4 minuter. Vad kommer ske nu när det blir lite mer ensam löpning och inte lika stort drag i början? Nej. Det jag också ser fram emot med spänning, det är Järla. För jag menar, Kristiansand har ju inget lag som kommer att blanda sig i det här, utan Järla har ju fått en lucka på 1:40 till de här lagen bakom. Hur förvaltar man det? För att de kommer ju vara själva snart. Det blir spännande på sträcka 3. Ja.
men fortsätter vi där. Ja, nej. Jo. Det blir vill vi in på den stigen kanske? Nej, det vill vi inte. Jag tänkte att vi kanske kunde... Att, här verkar det vara en stig också. Som går upp här och sen så... Du tänker att vi ska springa ner där och sen springa upp där? Ja, ta den och sen så... Nej, det är ju här vid det här våtmarken. Men det, och det är en stig, ja. Ja, den svarta är en stig. Ja, men då tar vi den. This is En route, developed from a design principle we call Salming Rule of Five. It's light, flexible, flat, proprioception, and anatomical fit. The torsion guide system and the deep 4-foot midsole grooves enable greater flexibility and let you create a pre-tension in the foot before landing. And together with the raised rear foot midsole walls, the torsion efficiency unit, and the anatomic interior heel cup, you get a perfectly balanced shoe. En route delivers the perfect mix of shock absorption and a highly responsive and light feel. And a comfortable 6mm drop that doesn't interfere with your running form. It all comes together with the wraparound design, a 3-layer sandwich construction. We want you to keep going, no matter what. You got this. Tillbaka andra sträckan för damkaveln, och som sagt då, vi har ingen sändare GPS på Kristiansand som gick ut först, men Signe Klinting, det är Jäla det. Sen har gruppen med Halden där bakom då, och då vet jag att Jäla gick alltså ut dryga halvminuten efter Kristiansand, och sen var det en ganska stor lucka ner till dem bakom. Det känns som att de har öppnat starkt, den här gruppen bakom. Ja, för de var så runt 3 minuter efter, två minuter efter. Ja, det var 1:40 efter Jäla. Ja. Men så ser vi KV som vågar brytas ut här och ta ett helt eget vägval. Det är lite intressant, för det finns ju verkligen. Om man ser direkt här nu att det blir 3 olika typer av vägval. Och det är väl det som händer hela tiden. Och det är lite signifikativt för just den här terrängen, tycker jag. Att det är hela tiden en massa småvägval att ta beslut om. För att hitta det som är det snabbaste. Kan man notera det att för KV där så är det världsmästarinnan från 2014, Svetlana Mironova, som springer ryskan. Hon har kapacitet. Hon har kapacitet, ja. Så det där vägvalet är intressant. Ja, väldigt intressant. Jag menar, det är fortfarande en bra bit kvar här. Upp till, så att, jag menar, hon har möjlighet att verkligen skulle kunna gå förbi någon klunga någonstans och helt enkelt bara försvinna iväg. Men samtidigt är det ganska öppet när de är väl uppe på höjderna, så att, då är det ganska god sikt som man kan se vart de andra tar vägen. Alldeles strax kommer vi till kameran där uppe vid kärnan som vi nu tror ska lira med oss, och det hoppas vi verkligen. Ja, intressant där. Och som sagt var, Kristiansand har alltså ingen sändare på sig, så att där har vi fortfarande frågetecken för var Kristiansand är någonstans. Och nu är vi alltså live, som ni ser till vänster där, vad gäller GPS-trackingen och den här härliga sträckan upp då till den första kontrollen som varit gafflad då mellan första och andra sträckan, som ni kan notera. Och sen fortsäckande upp, och där uppe har vi då tv-kontrollen vid den fjärde, och den där stenen vi såg då övertjänade så länge vi hade kameran med oss förra gången, och dit vi ska alldeles strax igen för att ta emot löparna. Men som ni ser, vi kan följa med här ett tag till faktiskt med GPSen, och det kan vara kul i och med att vi inte bjuder på sådär jättemycket karta tidigare här. Men nu kan vi öppna upp den här första och andra sträckan, och som vi varit inne på tidigare också, 10 mil, det är väldigt stor variation mellan sträckorna i år, ska ni veta. Väldigt stor variation, både mellan damer och herrar och inom damerna också. Och det har vi ju, alltså
varit väldigt öppna med också från banläggarhåll också i både countdown och information på hemsida, just att det första, andra, tredje sträckan för damerna, mer vägvalsorientering, lite längre sträckor, mer medeldistanskaraktär på sträcka 4-5, men även fast det är fortfarande väldigt mycket vägval fast på kortare sträckor. Ser ni då IFK Göteborg, där gruppen IFK Göteborg, där finns också Paimion Raste med. Ja, de gick ju mycket mer rakt på medan Signe drog en vänsterkrok, så att de har nog knaprat in lite där. Signe ville runda lite grann där, den där höjden. Ja. Även om det ser fin den här sänkan ut med det gula där. Absolut, den är jättefint. Så att det är för egentligen ingen anledning att runda där, utan det är bara någon extra höjdkurva som är ganska så enkel att ta. Och det ser man ju här hur IFK Göteborg plockade in tid direkt. Så att fram till radiokontrollen så är det nog de ett gäng på en 5-6 löpare skulle jag tro. Intressant där, det är ju Marie Fasting som springer för Halden som la sin elitkarriär då efter förra säsongen, men som springer andra sträckan här nu för Halden, och hon kan orientera Marie Fasting. Ja, absolut, och jag menar, även om hon då kanske inte har kapacitet som hon har haft, så räcker det ju väl till på en andra sträcka på 10 mil. Och för IFK Göteborg springer nu då efter Ishia Bazé. Kirsi Nurmi, och hon har ju också väldigt, väldigt hög kapacitet, så att det är flera riktigt bra löpare som springer här. För Tampereen Pyrinte är det Annie Hanpää som springer den här sträckan. Och nu är de på väg bort mot den här andra gafflingskontrollen, och alldeles strax då så ska vi ta bilder uppifrån kärnan där och passeringen vid TV-kontrollen. Nu ligger vi och väntar vid den här kontrollen precis innan TV-kontrollen. Kontrollen med tre alltså här på den andra sträckan, och nu är det ju så faktiskt att det glittrar i vattnet. Vad härligt att vi fick en sån här dag. Det behövde vi. Det behövde vi verkligen. Nu blir det spännande att se om Ida från Kristiansand är först. Just det, henne har vi ju inte koll på via GPS, utan det är ju det stora frågetecknet om hon fortfarande är där framme. Det var alltså, var det 26 sekunder? 26 sekunder, ja. Före Järla och Signe Klimting. Och sen var det topp då ner till nästa grupp där. Två som var dryga 2 minuter efter. Tampereen Pyrinte, Fossum, Halden och så vidare. Nu ser vi. Och det är Signe, va? Jajamän. Ja. Det är Signe Klimting. Men där kommer de bakom. Är Järla, men vi ser flera, ja. Precis. Men Järla är först just nu. Där kommer Göteborg. Där kommer Kirsi Nurmi. Oj, vad hon sprang fort där. Vad så hon riktigt driver steget finskan. En tidigare juniorvärldsmästarinna är väl Kirsi Nurmi? Jajamän, det är hon. Och haft en bra vinter också. Är riktigt stark i år. Vann ju långdistansen nere i Slovakien, rally 2012 tror jag. Kirsi slog till. Ja då, här är Signe Klimting, den danska landslagsorienteraren som alltså springer för Järla. Har öppnat med ett dubbelt dansk där, Järla. Emma Klingeberg på första och Signe Klimting på andra. Och de levererar, danskorna. Verkligen. Och här då fram till TV-kontrollen. Och så Kirsi Nurmi. Ja, hon är ju nästan en kapp här. Hon har ruggigt bra driv i steget just nu, Kirsi Nurmi, måste jag säga. Kan ja. Det är inte helt fel att bli två kanske. Nej, verkligen inte. Precis. Det ska bli intressant att se här nu hur långt efter de bakomvarande är. Om de får dem inom synhåll. Ja, vilken start för IFK Göteborg. Här på hemmaplan och får den här. Absolut. Skön start naturligtvis. Ja, och det ger ju självförtroende till löparna bakom också. Att vi behärskar det här, och det ger en konfirmation på att vi är bra förberedda. Lillomark är fortsatt bra med. Marie Fasting här för Halden. Däremellan såg vi också Paimion Rastiju. 5 lag, 25 sekunder. Det kommer bli så bra den här dagkaven. Jag känner det redan nu. Vad häftigt. Ja. Det kommer bli så bra det här. Tampereen Pyrinte var där och stämplade. Annie Hanpää. 6a, 38 sekunder efter. Men känslan är ju alltså, det är luckor och det händer saker. Och det kommer att hända saker. Absolut. Den här, vad heter den här kärnan? Har du koll på det? Står det på kartan? Det har jag ju egentligen, men... Det står inte där. Vi kan ta reda på det sen. Så kan vi ju namna den där kärnan också. Här kommer två ytterligare lag på väg. Ja, det är flera lag på väg sen. Nu är det en lite större grupp här. Utsträckt sådan. Södertälje-Nykvarn.
är det här i alla fall som kommer allra första för Göteborg Majorna. Mm. Med Anna. Mm. Anna Forsberg där alltså, bakom Södertälje Nykvarn. 1.27 efter i GMOK, 8. Bra det. Här kommer Lidingö, Alice Hugosson. Och så då Magdalena Olsson, ny för året i Tuna färgerna, precis före Mora. Härligt, Tuna och Mora där, en skön batalj. Där står ni Svetlana Mironova också, i KB-dressen förresten, den ryska världsmästarinnan från Italien. Bäckelaget där också, 14 lag, 1.44. 1.44, 14 lag. Fossum fortsatt bra med. Sen är OK Kåre där bakom Pojantetti är det ju. Det är ju SK Pojantetti som kommer här. Så kan man väl säga att den lilla kärnen klingar väldigt norskt. Flatevattnet. Just det, bra. Och där var en annan juniorvärldsmästare. Vann i fjol faktiskt. Var den enda icke-schweizan som tog ett JVM-guld. Anna Hataja som vann damernas långdistans i Schweiz förra sommaren. Hon springer andra för SK Pojantetti. Det var Tullinge. Tullinge är alltid med på damkaveln, i damkaveln. Ja. Och alltså med högt upp. Det finns mycket tradition i den klubben. Verkligen. 18 lag, 2.23. Här är ytterligare 3 lag på väg in till passeringen TV-kontrollen. Tisaren. Andreas Svensson kommer här. Och Alf Dösa tror jag såg den också. Josefin Heika. 19:e plats för Tisaren. Och där var Josefin, ja, precis. Josefin Heika tillsammans med Nydalen. Hon har öppnat starkt. Ja, 2.50. Och vad sa vi? Det var 4 någonting. Ja, nu har vi gått jämnt ungefär med IFK Göteborg och några andra lag som har plockat tid på Gäla. Men en bra start där av Josefin Heika och Alf Dösa. Ja, hon tog in 1,5 minut. Mm. Rens BK fortsatt bra med. MS Parma passerar här. På en 24:e plats för Tyrving. Här lite större gäng som ni ser. NTN är vid 2. Linné Kattaborg för Södertälje Nykvarn lag 2. 3.20 efter. 30 lag 3.20. Här nere kommer Hakarpspojkarna. Gabriella Gustafsson här på andra sträckan för HP. Där nere kommer IF Tor också. Men HP tar vi in först då som 31. 3.34 efter. Och där var då IF Tor 32. Här kommer Maria Magnusson för Sävedalen. Precis före KVs andra lag. Så Kalmar Rasti. Som ju vann damkaveln 2001 var det väl, utanför Strängnäs där. Espon Sonta, 37. Här kommer MS Parma ifrån Finland. Då är de efter sitt andra lag. Har inte sett Kristiansand än, va? Nej. Här är Paimon Rasti. Här kommer Roko Hellen med Johanna Engström. Paimon Rastis andra lag där. Och då är det 40:e plats för Roko Hellen vid den där passagen. Det här är alltså 3:e kontrollen på den andra sträckan. 4.22 efter är Roko Hellen då på 40:e plats. Och titta, det glittrar verkligen vattnet. Och här är de på väg fortsättning då av banan. Ja, och nu går de upp i ett ganska så tekniskt område och där det är gafflat kan vi avslöja nu då. Så att här gäller det att lita på sin egen orientering, för annars så finns det alltid risk för att man tappar tid, och det visar väl sig när de sen kommer bort till Daniel och Frida hur de har skött sin orientering. Ytterligare lag som passerar nu bakom på kameran här, Göteborg Marons andra lag, 41. Frol 42, Rasti Karot, Kangasala och så Carolina Ahöjsgård. Precis för kamrat och idrottsföreningen KIF. Då de drygat 5 minuter efter där och precis bland topp 50. Och Pan Århus, fjolårsmästarna, stämplade som 47. 5.14 efter täften vid den passagen där för Pan Århus. Och här kommer ravinen, här kommer ravinen också. Karo har tagit 55 sekunder och 30 placeringar hittills. Just det, Konnerud och ravinen passerar uppe. Här kommer Lynx, var det? Nej, Rajamen var det. Det var Rajamen Ryckmenti ifrån Finland, 51. 51 lag på 5.40. Nu ska vi tillbaka till kartan och kika på läget där. Nu ska det bli intressant att se om Gäla och det får vi inte riktigt se om Gäla och IFK har haft samma gafflingar. Nej, Halden och alltså Mari Fasting och Kirsi Nurmi är tillsammans kan vi notera av den där GPS och Gäla efter där lite grann med Paimion. Mm, så.
Ja, Marie Fasting. Jag är inte helt överraskad. Det är ju en otroligt duktig orienterare, Marie Fasting. Även om hon inte är elittopptrimmad längre så håller hon väldigt hög klass. Det är jag helt övertygad om. Verkligen. Så där, och Kirsti Norm är med där alltså för IF Göteborg. Och Paimion Rasti också med där framme. Det är de fyra första lagen. Och sen ser ni då en liten lucka ner till Tampere Pyrentö. Lidingö där har med sig i den lilla gruppen där Stora Tuna med Magdalena Olsson alltså, Pojantetti, Anna Hataja. Och det förändras sig lite grann där också som ni ser ut till vänster där i de där små grupperingarna. Det är ju inga tydliga grupper, de håller ihop, alltså ett litet långt band så där. Ja. Men man kan ändå notera att de som var där 20-talet sekunder efter Gärla och IFK Göteborg har ändå gått i kapp i de här gafflingskontrollerna. Men nu är det helt säkert faktiskt så att det är Marie Fasting som håller i taktpinnen där framme i täten. Mm. Tillsammans med Kirsti Normi, Gärla då med Signe Klinting. Och så är Paimion Rasti med där också. Paimion Rasti med... Emma Silvenoinen. Mm. Paimion Rasti var ju här. Det har varit intressant medan vi kikar på den här att de spikar den här punkthöjden där. Men oj, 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 vad många löpare och lag och klubbar som varit här i Göteborg under vintern och för att preparera sig för 10 mil. Det har varit häftigt. Det har det varit och det har varit ganska så kul. Jag menar, det är ju väldigt många klubbar som då vill ha sparring utav Göteborgsklubbarna. Och det har varit väldigt mycket förfrågningar om vi kan få köra stafettträningar och ihop. Så att våra löpare har liksom fått möjligheter att köra stafettträningar mot väldigt bra folk genom hela vintern och våren. Det har blivit nästan lite för mycket. Nu har vi gått in väldigt, väldigt nära här i trackingen alltså. Tappade kontakten med Gärla och Halden. Känslan är att Paimion Rasti hänger lite så där på tampen. Ja. Får släppa lite. Emma Silvinoinen alltså. Sen är fortsättningen då. Vi kommer tillbaka till GPSen om en stund. Men det är alltså en trio där framme. Och så då Paimion Rasti strax bakom. Men det är Halden, IFK Göteborg och Gärla allra längst framme. Och här har ni sträckan förresten. Det är ett grymt häftigt orienteringsområde. Otroligt läckert. Ja, det är det. Och det är ett väldigt speciellt område som de är på väg upp i nu som har en helt speciell karaktär där det är väldigt flakt och mycket mossar och här gäller det stenkoll på orienteringen. För tappar du bort det här så tar det väldigt lång tid att läsa in sig igen. Roligt, de kanske är roligt. Det kanske inte är så roligt för löparna men för oss. För de kan ju också börja bli lite trötta nu och så skiftar det karaktär. En liten sammanfattning av läget då uppe vid, vad heter det då? Flatevattnet. Vid Flatevattnet. Gärla i täten alltså, Signe Klinting 3 sekunder före IFK Göteborg. Sen följde då lite drygt 20 sekunder bakom Lillomarka, Lucy Butt, brittiskan, Paimion Rasti, Halden, Tampere Pyrentö 38 bakom. Och sen var det lite topp ner till Södertälje Nykvarn. 11 var IFK Mora precis bakom Stora Tuna som var 10. Isabel Salén springer där för Mora förresten. Och så då Svetlana Mironova, ryskan, världsmästarinnan, springer för KV. 13 det där, 1.43 bakom. Och fortsättningen då. Nydalen, 21 där, Siri Ulvestad på den här sträckan för Nydalen. OK Linné som springer med Rina Kusulo. 3.17 bakom är Linné som 27a. Springer Johanna Kjellvik Löfven bra också för ett dalsländskt mixlag där. Hon springer för Åmås OK. Jätteduktiga de där systrarna. Kjellvik Löfven. Och så Hakaspojkan som vi noterade då med Gabriella Gustafsson. 31a. Precis för Lina Svärd som springer där för IF Tor. Mor och dotter sträcka 1 och 2. Domnarvet då med Carolina A. Höjsgård. 45a, 5 och 10 efter och Pan Århus då, fjolårsmästarna på 47:e platsen. Snabbast hit ut har varit Anna Hataja i Pojantetti som har avancerat starkt efter en lite svaga inledning på första sträckan och tagit 26 placeringar och 2,5 minuter på täten. Ja, det är bra. Det är riktigt bra. Så att det kanske tar in dem igen i matchen. Ja,
Det är inte alls omöjligt. 70:e plats där, Tullinge lag 2, 7:42 efter täten. Vi fortsätter. Här är placeringen 71-80 och där ser vi Christian Sandok och då Ida Aurebäck som gick ut allra först, passerar som 71 där vid 2,8 kilometer. Sundsvalls OK är 73. Och Snättring då med Frida Hector här på den andra sträckan, 90:e platsen för henne. Och vi tar hela vägen upp till 100 bästa här, 9:06 efter på 100:e platsen där, Friskus Varberg med Helena Andersson. Då så, ska vi ge oss ut i skogen igen. Vi pratar om andra sträckan alltså av 10 mila 2017 och Damkaven. Ja. Ja, då har vi precis varit, är vi ute vid en av de fantastiskt fina kontrollpunkterna och det är så faktiskt att de fyra första lagen har passerat med blått och vitt i täten då. Det är ju Kirsi Normi som låg och drog före Marie Fasting och så var det ju Signe Klinting och Paimo Rastis Emma Silverlinen. Och de var här för en minut sedan ungefär då och vi ser fler löpare för det är en liten kortsträcka innan här, Frida. Ja, det är en liten lurekontroll där tidigare så vi såg dem faktiskt på väg in till den kontrollen och nu kommer det några till här över mossen. Kommer ju andra årsjunioren Frida Jönsson eller Stadius här. Går lite och läser faktiskt. De har nog inte sett kontrollen kanske riktigt eller också kollar de in sträckan till nästa. Nej, nej hon missade hon. Hon följde med där vet du. Ja, hon har inte tagit den det. Innan. Och så kommer Majorna också. Det är lite roligt 1:30 med. Efter nu. Ja, precis, Anna Forsberg glider in. Sen börjar det komma mer här nu då. Vi har ju fyran också. Kommer här Olle Idinges, Alice Hugosson. Så hade vi en Robel. Jag fick inte med den, men jag har Kåre här i alla fall. Kåre är med. Nu har det gått nu 2 minuter. Men de första fyra var ihop alltså, men det anfördes av Kirsi Normi som tryckte på där och fokuserat. Nu kommer Mora. Det ganska många här borta. Så är det väl Lillomarka där, ja. Lucy Butt. Tuna. Magdalena Olsson. Och då är man ungefär 2:15 efter. Och så har vi Josefin här, ja. Heike. För detta Engström. Och hon avslutar den här gruppen på 2:30 efter. Ja, ser ut att tugga på. Men det är ju frasigt alltså. Vilken berghäll. Det är fantastiskt här, alltså jättefint. Det är helt magiskt det. Tamperen pyr inte. Och det är väl, var det andra laget det tror jag? Nej det var det inte, det var TP:s första lag. Hur står det? Kommer någon som har lite fel riktning ut här? Ja. Bomma lite. Frågan om hon har tagit förra, ja det har hon gjort nu på ansikt och insåg. Vi såg det till nästa kontroll här, det är ju ganska, även om det ser ut, det är ganska flakt parti här, att man bara tänker rakt på. Ja, nej, det gäller ju att hitta de här lite torrare hällarna och springa på dem istället. För det, även om det inte är jätteblött i mossarna så är det ganska sugande med den här Porschen och grästuvorna. Precis. Linné 3:15 efter ihop med Tullinge och Tepe där. Ja, det är verkligen fin någonting ändå för det kan ju ta säkert tapp 20 sekunder man kommer ner lite mossa. Här är en välkänd löpstil. Sävedalen. Precis. Med Maria Magnusson. Samtidigt som inte är nu i 3:30 ungefär efter de här. Precis, så ser det väl Kobe. Han kommer här då. Och Svetlana Mironova. Här kommer Kataborg. Ja, just det. Snoslag. 31 års skillnad mellan Katarina Borg och Frida Jönsson i Stadius. Ja, det är imponerande. Ja. 53-åriga Borg är med och trycker fortfarande bara 4 minuter efter då, ledande IFK Göteborg. Och Rion, Entuenu och Ravinen kommer här, ja. Nu är det strida strömmen och har de ju blicken och det är ju faktiskt så att det är ju rakt kan väl avse efter den här sträckan. Ja, de går ut alla och går ut åt samma håll, de följer efter varandra här. Men. Hoppe, Kove, sa jag Kove förut på Svetlana Miranda, det var ju Kalmar Rast i min.
Så kan det gå. Det är många lag. Ja, jag avslutar många lag, med många Tyrvinga då. 4.35. Det såg ut som Gunilla Svärdsdotter där också. Ja, var det säkert. Det är roligt att springa med sina döttrar i laget. Ja, jag hoppas att jag kan göra det om några år. Ja. Och nu har vi väl en välkänd annan segrare. Carolina A. Ja, Höjskor kommer här, som avslutar den här kontrollen då utifrån sträcka 2. 5 minuter har det gått. Ja, där försvann hon. Och här har vi då löpande kameran på väg mot den åttonde kontrollen. Kanske ni minns från den första sträckan, den här lilla sänkan där det är. Och, oh, här är det tungt över den här myren. Här är det riktigt tuvigt. Det fick vi känslan av där. Och det här är täten. Ni såg Järna, ni ser Paimio och Rasti, ni ser IF Göteborg och ni ser Halden. Det är de fyra. Och Halden ligger först. Ja. Och här kommer nu Signe Klintin ner också från höger, så att säga, i Järnas helsvarta direkt där. Och så är det då Emma Silvenainen som springer på Paimio Rasti. Kirsi Nurmi i blåvitt, IFK Göteborg. Och så Mari Fasting, som jag förmodar det är hon som liksom har taktpinnen här. Och står på rätt bra här, för de får slita, tycker jag, för att hänga med. Absolut. Och notera kan vi väl här att just den här svängen de har gjort nu är ju en egen del för sträcka 2, där det är helt rakt. Och men innan växel så kommer de in i ett gafflat parti, och där den här klungan kan splittras upp och kan ge helt andra förutsättningar ut på tredje sträckan än vad vi ser här. Sikten är så pass bra så att de har ju koll på Mari Fasting här naturligtvis, men både Järla och Pamion Rasti får kämpa där för att hänga med. Och det är sträckan över mot elfte kontrollen här då på andra. Det var åttonde på den första sträckan, men elfte nu på den andra. Och här ser vi lite olika tänkbara stråk då. Jag ska inte säga vägval, utan mer stråk egentligen, ja. Eller hur? Ja, men det är det ju. Och det ser man ju just här, att hålla vänster, hålla upp lite i höjd i början gör ju att man slipper den här stora ravinen och spar väldigt mycket kraft sista biten. Så att jag tycker ju inte riktigt att de ligger rätt här, utan se till att gå norr om sträcket för att få bästa ingången på slutet, inte kontrollen. Det känns som att den där Group Nydalen där går lite mer norrut kanske än vad tätgruppen har gjort. Nu vinklar de upp mot sträcket igen här, Marie Fasting och gänget. Ja. Och de där fyra där framme alltså. Och luckan som ni ser, en och en halv minut ungefär ner till de som är närmast bakom, de här fyra. Och nu ligger vi bakom i rygg på Marie Fasting som ni ser där uppe i Haldendressen. Ja, det ska bli väldigt, väldigt intressant här avslutningen in till växel här, för att se förutsättningarna ut på den här långa dagen där vi har olika förutsättningar om olika lagen. Vi har ju vissa lag där man kanske då mer har satsat på en löpare som ska hänga med, medan det är vissa som har en löpare som ska försöka gå ifrån och göra sitt eget. Så att, för vissa är det jätteviktigt att vara med in och ha en rygg. För vissa har det inte lika stor betydelse. Det blir ju intressant att se var Lina Strand hamnar någonstans. Nu ser vi också att Kirsten Ormi har gått upp där och springer lite mer vänster. Mari Fasting tog lite mer höger. Jag ser inte Signe Klinten gärna just nu. Däremot Paimio Rasti ser vi ryggtavlan på här. Alldeles strax tillbaka till tracking på väg mot den elfte kontrollen. Nu ska vi lyssna till röster ifrån Norge igen. Marte från Bäckelaget är på väg att tömma sin pinne och ge sig ut på sträckan. Hur är känslan nu när du ska ut på 10 milar? Jag gläder mig väldigt. Det blir kämpegrej. Vad tror du väntar ute? Tuff terräng, våt och myrig. Det blir tungt, men jag ska pröva att hänga med på kämpehärt. Har du någon bra taktik? Jag måste följa med på hur jag är på orienteringen hela tiden, men samtidigt kanske styr lite efter andra och se lite hur det utvecklar sig. Härligt. Vi följer med dig. Nu har du tömt brickan. Vi kollar sen när du sen då checkar brickan här. Och sen är det sista steget man ska göra. Marta ska få registrera då sin nummerlapp här. Såg vi inte riktigt i bild här. Sticker du ner pinnen där. Så läser man av då med en streckkodläsare. Och då kopplar man alltså pinnen till nummerlappen. Är det så? Ja, exakt. Så är det. Går det bra? Det går jättefint. Kör hårt. Ja. Tack.
Ja, stövlar är en bra grej på arenan kan vi notera. Det är riktigt, riktigt geggigt här ute efter gårdagens regn. Tillbaka till täten här på den andra sträckan av Donkaven med Halden där framme alltså. Där IFK Göteborg finns med, Paimio Rasti och Järla. Även om jag inte såg Järla i den senaste bilden vi såg där innan vi såg inslaget med Marte från Bäckelaget där. Ser vi att luckan bakåt, ja den minskar inte i alla fall. Snarare att den ökar min känsla. Jag tror att de håller väldigt hög fart där framme. Ja, det är nog korrekt analys Fredrik. Men jag tror att alltså, Mari kanske har taktpinnen men att det känns som att Kirsi Nurmi också är väldigt stark just nu och ligger på och pushar på för att farten ska hållas uppe. Elina Rås, duktiga schweizkan, först in på första sträckan i fjol i Falun var hon. Hon ska gå med springa Halden nu, den långa sträckan där. För IK Göteborg, Ingrid Myhre, norskan som har bytt från Järla just till IK Göteborg. Den här säsongen har ju flyttat hit för studier, är det väl, eller vad är det jobb? Hon bytte studieort, men det var nog mer för att pojkvännen fanns i Göteborg. Exakt. Och för Järla är det Sara Sjökvist som springer den långa sträckan. Ja. Mm. Ska vi se här, Halden, ja de är med allihopa, även Järla kan vi se då på GPSen där. Har du tagit den där elfte kontrollen, den där fina sänkan där nere mot sankmarken i det där draget? Det blir spännande att se hur det blir här när det delar upp sig. Vi kan ju se här att det är alla utom Järla har samma gafflingar så att vi kan nog räkna med att vi åtminstone har tre lag ihop. Fast, Paimen har slitit lite grann. Ja, exakt. Ser man faktiskt här att de får en lucka här nu. Ja. Får en lucka Halden och Göteborg. Däremot verkar ändå Signe har rätt på riktning. För hon ska ju ha H-alternativet som verkar vara det vänstra då i löpriktning. Det övre borde vara det. Ja. Ja, nu glider hon ner mot de andra också lite grann. I och för sig där kan vi se på trackingen. Nej, det var tvärtom faktiskt. Det var tvärtom. Och sen är en ganska stor grupp, lite lätt utdragen den där bakom som ni ser naturligtvis i många lag på väg ner då till den elfte kontrollen. Men det är en minut och en halv kanske. Ja, ska vi bestämma oss se den här gafflingen alldeles strax. Nu ska vi möta Centrum OK också, våran breddkoll. Jag har hittat Centrum OK som har verkat den första sträckan. Erika och Mette, har du varit i skogen? Det var fint. Det var väldigt roligt och relativt lättlöpt. Alltså jag var ju tung i mitt steg men det var ändå lätt framkomligt tyckte jag. Mette, du kom i mål med leende på läpparna. Var det känslan? Nej men det var väldigt roligt i skogen idag. Rolig bana. Alltså, jag håller med Erika om analysen av skogen. Fint, ganska lättlöpt, lite tungt i uppförsbackarna men det beror ju mer på bristande konditionen på terrängen egentligen. Vi har ju följt Centrum OK på er uppladdning på det här Countdown 10 mila. Om man följt er uppladdning då och sen nu får se här hur ni presterar, känns som att den var tillräcklig. Har ni fått med er det ni ville på vägen? Ja, jag tyckte att jag hade den här rätta känslan vid starten och det var ett... En sån här liksom, tät tystnad innan starten gick och sen så kom liksom på väg till startpunkten så kom liksom de här alla pass man har kört in för 10 mil upp i huvudet och just det är det här nu kör vi och sen var jag bara igång, sen har jag bara varit på kartan och på banan, jag har inte tänkt på någonting annat efter det och jag är nöjd med det. Ja, Mette, har du några bra tips då att lämna till de som inte än har givit sig ut i terrängen? Nej men det är som vanligt, bomma inte ettan. Håll fokus på att spika första kontrollen, få till en bra känsla och sen så är det bara att köra. Är det kul då? Verkligen. Skitkul. Ja. Lycka till Centrum. Tack så mycket. Ja, verkligen glädje, underbart att se. Och här nu gafflingen den tolfte kontrollen. Här ska vi se vad som händer. Järla har alltså hården nedre. Men Halden gör Göteborg. Det väldigt bra där. Ja. Tog den, men hamnar nu lite efter i och med att den var lite längre den där gafflingen alltså för Järla och Signe Klinting. Och nu hamnar hon lite efter där, alltså nästa minuten efter faktiskt. Ja, fast den har hon ju betydligt kortare här nu. Ja. Så att det,
det ska vara jämnbördigt. Nu kanske hon inte tog optimalaste vägen till, till sin gaffling, vilket gör att hon kanske då tappar lite tid. Men det här är provlöpt och ska vara identiska i tid. Men grejen är ju att man tappar kanske lite fart. Man blir ensam också och absolut, kanske har fått slita lite grann för att hänga med, va? Och så blir man ensam och då går farten, alltså då går det långsammare. Absolut. Jo, men vi har ju sett det. Att hon ändå har legat där bak och sladdat lite grann. Så att, självklart lite tungt. Men Paimio Rasti och Emma Silvinoinen, hon sliter verkligen. Men hon, ja, nu kanske hon gör lite miss där. Men de är på väg ner mot växling som ni ser här. Mari Fasting för Halden alltså. Och Kirsi Normi för IFK Göteborg. Och hemmahoppen. Vi har ju pratat om Göteborg Majerna. Vi har pratat om IFK Göteborg. Och IFK är sannoliken med här efter den strålande inledning av Isha Basé och Kirsi Normi. Och detsamma om Halden naturligtvis. Där nu Mari Fasting är på väg att ta sig ner till växlingen som första lov. Vad kul att se Mari Fasting på väg in här till växling. Ja, Halden och IFK Göteborg. Också varit inne på tidigare. Elena Rås, schweiziskan, kommer att springa den långa sträckan nu för Halden. Och för IFK Göteborg är det norskan Ingegerd Myhre. Noterbart är att Paimon Rasti fick släppa där uppe. Ja. Även fast de hade samma kontroll så måste hon ha missat när Halden och IFK tog kontrollen. Ja, men det känns som att de blev kvar i ringen där. Så ja, hon fick inte kontrollen. Hon såg nog inte när de stämplade. Det blev några meter och så såg hon inte när de tog den. Och så kanske följde med deras rygg ut och så fick vända tillbaka. Ja, Halden i ledningen efter två sträckor. En kalasstart naturligtvis för Halden. Och Mari Fasting ska stämpla där också på mållinjen. Så ja, tack. Sådär ja, och då har vi in de två första lagen i form av Halden och IFK Göteborg. Ska vi se hur långt bakom Paimion Rasti är då. Emma Silvinoinen kommer här, kommer Emma. Tredje lag in till växlingen och sen då får vi se vad som händer där bakom. Om kanske till och med att Signe blir inhämtad av gruppen bakom där. Mm, kanske, vi får se. Men Emma Silvinoinen då för Paimion Rasti inne som trea. Och här växlingen då, Ingegerd Myhre och Elena Rås sticker ut. Och den här tredje sträckan är alltså rak. Det är en hängsträcka. Och här kommer Gärda. Här då. Signe har hållit upp det bra här på slutet, Signe Klinting. Och Sara Sjökvist ska ut nu på den tredje sträckan alltså för Gärda. På fjärde plats efter två sträckor är Gärda som har ett väldigt intressant lag. Det har vi sagt innan, de var ju med som bubblare. Absolut, absolut. Paimon Rasti har ju nu en väldigt bra av Sara Norrgran som springer den här sträckan och hon kommer att satsa hårt för att försöka gå ikapp de här sekunderna och få kontakt med Halden och Göteborg skulle jag tro. Lite knepigare utgångsläge för Järla och Sara Sjökvist här, absolut. Mm. Men sen kommer ju ganska många lag här en bit väl och där finns så många starka i den gruppen som går ut, garanterat. Så frågan är hur hon ska resonera här. Ja. Ska hon liksom avvakta lite grann för att vänta in den här klungan eller ska hon satsa på att försöka gå ikapp klungan innan? Intressant. Ni såg Game Okor till exempel. Här är också OK Kåre på väg in till växling. Här är en fin grupp som är på väg in. Allra först så är det då Frida Jönsson Hellstadius för Södertälje Nykvarn. En och en halv minut har gått just där sedan Marie Fasting var först in till växlingen för IFK Göteborg, så inte finns med där i grafiken som ni ser, det kommer. Sen kommer Anna Hataja för Pojantetti, gjort en jättefin sträcka här för Pojantetti. Det blir superintressanta. Och så GMOK då. Stämplar in sig där Anna Forsberg. Svetlana Mironova för KV. Och så då OK Kåre också in till växling. Ja, det är en fin grupp det där som går ut. Absolut, det är verkligen en bra grupp. Och här kommer Alfta Ösa OK med Josefin Heika. Oj, vilket lyft hon har gjort, Josefin. Riktigt bra lopp av Josefin. Ja, verkligen. Lillomarka på väg in här också. Fortsatt Anna Hataja i Pojantetti som har gjort den snabbaste sträckan. Och här kommer Nydalen. Ska vi skicka ut skidskytten Marion Rönning-Huber på den tredje sträckan. Har åkt världscup i skidskytte i vinter, minsann. Håller på att jobba med stämplingen också för att få in grafiken. Och här kommer nu Stora Tuna OK också precis bakom IFK Lidingö där. Passerar in. Det var ju Alice Hugosson och Magdalena Olsson. Och där väntar nu för de två lagen. För Stora Tuna är det Julia Gross. Ja. Och för Lidingö så är det Sarina Jenser. Sarina Jenser, så är det.
Nästa gäng in här då som ni ser. Jag har tyvärr ingen riktig kontakt med den stämplingen. Här kommer Johanna Engström i alla fall för OK Hällen. Precis för Johanna Kjellvik Löfven för Åmåls OK, den där Bohuslän-kombinationen, eller Dalslands-kombinationen, be om ursäkt. Maria Magnusson för Sävedalen och så NTNUI. Ja, i och med att den här sträckan är så lång, den som väntar nu. Det är alltså tidernas längsta sträcka på Damkaveln som väntar. Över 11 kilometer lång. Här kommer det hända en hel del. Trots att det är en hängsträcka så tror jag det kommer hända mycket. Mm. Absolut, och det man kan notera är att det är endast 16 kontroller på det. Och om man tänker på dagens banläggning som det ofta kanske är upp mot en 30 kontroller på sådana typer av banlängder, så kan man ju förstå att det är många riktiga långa sträckor som de ska ta sig an. Det har snart gått 4 minuter sedan Marie Fasting och Halden var först in till växlingen här efter 2 sträckor. Här kommer alltså Johanna Engström för OK Hällen. Så OK Hällen in där då, ganska precis 4 minuter efter, precis före Åmåls OK. Och här kommer då MTNUI och Maria Magnusson för Sävedalen. Och som ska skicka ut Silje Ekroljaren. För Sävedalen alltså. Och först in på den andra sträckan, Marie Fasting för Halden. Ja, vad fint att se dig, Marie. Hur har du haft det där ute i Göteborgsterrängen? Nej, det har varit kjempeartig, det må jeg si. Jeg har hatt en lang periode hvor jeg ikke har løpt noe orientering i vinter, og det var utrolig gøy å komme tilbake og være med på den festen her. Men det ser ut at du er ändå i ganske godt slag, Mari. Ja, jeg trener jo jevnt, og jeg liker veldig godt å gå på ski, så i vinter har jeg gått masse på ski, og ja, lite løping, men ja, formen er grei, og det er utrolig gøy å være med på stafett, sånn som her på Tio. Hva synes du om 10 miler her i Göteborg da? Hur er det der ute, orienteringsmessigt, terrengmessigt? Giller du det her? Ja, det var, jeg fikk en litt sånn good feeling når jeg var ute på trening i går, for det minner meg litt om Høyås i Halden. Bare, ja. Bare mye flatere og mye mer diffust, så lenge du holder i kompasset, så gikk det bra. Så det var veldig gøy. Vad har ni pratat om i Halden-gänget? Siktar ni på seger? Ni har pratat om, ni har fått en jättebra start nu. Ja, vi har inte något mål om det säger. Det är otroligt många goda lag, speciellt från området här runt Göteborg. Så det tror jag håller hårt, men vi hoppas att kämpa uppe där. Så det är ju väldigt gøy. Du fick en god start. Kan du säga någonting till Elena när du skickade ut henne? Nej, jag sa att du skulle ha det gøy. Det är viktigt att vi har det gøy. Och det var det jag hade fokus på idag. Och vara nöjd med tekniken och så ha det gøy. Det är det som är viktigast. Stort tack, Mari, och grattis till ett fint löp. Tack, tack. Mari Fasting alltså först in på den andra sträckan för sitt Halden. Det har nu gått 6 minuter sedan Halden. Ni såg tisaren och domnaret alldeles nyss. Växlar då efter 2 sträckor. Ja, lite grann efter. Jag har ju tappat lite tid på de här topplagen. Mm. Här kommer också IF Tor då, Södertälje Nykvarns andra lag, och MS Parma stämplar in 6:20 efter ungefär de där 3 lagen. Vet inte riktigt om vi har alla med rent placeringsmässigt där, men det är nog knappt 50 lag som har kommit in. Jag tror vi missar några i början, men då kanske tillbaka i och för sig. Jag tror att de är med. Ja, då kanske. Ja. Här kommer Gabriella Gustafsson för IK Hakaspojkarna, då är det 42 lag. Jag säger det preliminärt i alla fall, 42 lag. Men 6:44 efter är IKHP in efter andra sträckan och ut och på långa dagen. Det ska vi kalla det för det? Det kan vi göra. 11,3 kilometer alltså och vänta nu. Och som Fredrik var inne på, 16 kontroller. Det är ren och skär långdistanskaraktär över den sträckan. Ytterlag på väg in. Pan Kristianstad i orange. Det är ju orangea staden Kristianstad. Här kommer Elin Karlsson som springer andra. Sprang efter Syran Nelly som sprang den första. Och Pan var ju på 100:e plats efter den första sträckan. Så Elin har plockat mycket placeringar. Mm. Och det är väl Hiden Kajtajat, va, som är precis före. Kan det vara det? Är det absolut. Mm. Ja, de kör som handbollskillarna, vet du. Orange. Ja, ja. Mm. Pan Kristianstad. Ja, snyggt. Och Elin plockar rejält här alltså från 100:e plats upp till 44:e plats för Pan Kristianstad. Och då är man 7 minuter och 46 sekunder efter.
Ja, 57 placeringar har plockat. Det stämmer ju bra det. Då stämmer den där pilen också. Och Hidenkater har plockat 71 platser. Oj, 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 vilket lyft. Aha. Och Ravine kommer där också, precis bakom. Det var väl Klintberg, va? Tror jag som sprang där. Och här kommer också Sävedalens andra lag. Camilla Björklund har plockat 50 placeringar. Och det är stora lyft här nere för många lag. Absolut. Och gått, ja, tappat någon minut på täten, men sprungit väldigt bra såklart. Flera lag på väg in, men inga stora klunger, grupper som ni ser, utan nu är det spridda skurar på väg in. Falköping är på väg in här. Och strax före finns då, det är Konnerud till vänster där och Hellas till höger i bild. Hellas in som 48 och Konnerud in som 49. Det har gått 8,5 minuter lite drygt sedan täten, och Halden var först in till växling här efter 2 sträckor i damkaven. Och här kommer Falköping då. Har ju ett ungt lag. Har ju tappat Sara Hagström i år, Falköping. Hon har ju bytt till IFK Göteborg, men har många riktigt duktiga tjejer i Falköping. Ja, men det har de. Ett ungt lag. Lisa Karlsson för Linné 2an in där som 51. 9.06 efter. 51 lag och 9 minuter. Paimio Rasti, som är bra med i täten. De var ju inne här som trea till växlingen här. Deras första lag. Här kommer andra laget alltså. Paimio Rasti, som ju var här och sprang västkuststafetten, vann både herr- och damklassen då. Damerna vann ju dubbel förresten den gången. Det var ju inte det, kanske den mest mördande konkurrensen, men ändå, de har bra damer också, Paimio Rasti. Ja, jag menar, de har Sara Norrgran nu ute på den tredje. Inga Dambe springer den fjärde, och sen Ida Marenes Björgul, norska, som upplärde orienterare i Halden. Så att hon kan den här terrängen verkligen, så att med den här starten så kommer de absolut vara med och tampas om en seger idag. Ja, superintressant. Vi ska ta en summering här, sånt som kamrat och idrottsledningen KIF stämplar in som 55a. 9.55 efter på 55:e plats. Här kommer GMOKs andra lag också på vägen till växling. Och då är det 56:e platsen. Emma Bergman här stämplar in sig. Och då är GMOK 2an 56a. 10 minuter. Och 9 minuter efter. Här kommer Heidi Backstevold för Fredrikstad, som sprang VM i orientering i Sverige förra hösten. Hon också